Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg. Så jag vet att det har varit lite sisådär med uppladdningar och dylikt, men det är kanske inte... Alltså jag kunde styra det halvt men inte helt. Så det som var då att inte denna veckan som gick nu utan förra. Så var jag nere i Skåneland under en lång period. Träffade fassan, träffade jättebra vänner och hade allmänt skoj. Så det var awesome. Det var jätteroligt. Låt mig bara justera lite här. Jag tror att det där blev bättre. Så ni inte får solen rätt i nylet. Och jo, som sagt, var i Skåneland då. Hade skitroligt som vanligt. Sen så, denna veckan som gick nu, då var jag bara lat. Jag vet inte, jag har haft lite svårigheter med sömn. Och jag gör det ju inte alls uppenbart vad anledningen är heller. Det är liksom bara att titta här så ser ni det. Så ja, det har blivit lite för mycket sånt här. Och jag håller på att trappa ner. Det är svårt när man är beroende av någonting. Men jag försöker, alltså, och jag upptäckte en sak, och det är att jag inte bara kan sluta tvärt och sluta köpa det. Det gick inte, jag blev så jävla seg och liksom ingenting fungerade. Så nej, det får bli att sakta ligga trappa ner. Och jag tror faktiskt att det hade blivit lättare om det hade varit superduper fint väder ute hela tiden och varmt och så vidare. För visst måste man dricka då. Som morsan sa, enda gången hon kunde tänka sig att Coca-Cola var helt okej, det var på en het sommar då. I och med att den innehöll ämnen som var viktiga när det var varmt och så vidare. Men ja, men anledningen till att jag tror att det hade minskat då är för att jag hade varit ute mer. Jag hade inte suttit framför en datorskärm och bara hällt i mig så här efterhand. Utan jag hade varit ute, hittat på grejer, kanske kommit hem, tagit en liten slurp, sen kanske gått ut lite mer. Så hade det ju blivit. Gillar ni dem? Jag gillar dem skarpt. Nej, men älskar de såna här gloves. Och jag vet inte varför. Alltså, även om det inte gör någon skillnad alls överhuvudtaget egentligen. Så av någon anledning så känner jag mig starkare när jag har dem här på mig. Jag vet inte varför. Jag bara gör det. Nej, som sagt. Men jag älskar dem. Och en sak jag upptäckte var att jag ska inte ha såna här som har nitar på sig. För det var helt värdelöst. Kvaliteten var sugig så in i... Liksom direkt med att niten stötte mot något så flög den all världens väg. Aldrig mer nitar. Så jag valde att använda de här istället som inte hade det på sig. Ett problem dock jag har med de här handskarna. Det är att när jag ska stoppa ner handen i fickan. Så stöter det här emot här uppe. Så jag får liksom inte ner handen i fickan. Utan jag måste först dra ut fickan hit och sen stoppa ner näven. Sen hjälper det inte att jag har stora jävla gorillahänder heller. För det har jag, alltså. Inte bara stora händer utan långa fingrar. Liksom det var ju en läkare som sa när jag var liten att jag skulle antingen bli ficktjuv eller pianist. För jag hade så långa fingrar. Jag kan inte bli något av det för att... Jag vill inte sno saker och jag är inte sådär jättemusikalisk av mig. Även om jag ska lära mig att spela på en ocarina en vacker dag. För jag äger ju en, så varför inte? Nej, men nu är det sommar. Jag sitter kortärmat. Läderhandskarna på. Cola. Svenska jordgubbar. Kanoners. De är svindyra, men som tur är så fick jag dem av min låtsasfarsa. Score. Och som ni kan se så har jag fått mina glojärn, som det heter på skånska. Ja, alltså glojärn, det betyder glasögon då. Och jag fick dem för ett bra tag sedan. Men nu använder jag dem, jippi. Liksom grejen är att jag hade klarat mig utan dem också. Så alltså egentligen enda gången jag behöver använda dem egentligen, det är när jag kör bil. Men det... För att jag hade problem med att läsa skyltarna på avstånd. Samt att när det var mörkt ute så... En bil har ju två ljuspunkter.
Om de inte har några extra lampor, det vill säga. Men om vi skiter i extra lampor så har de två ljuspunkter som är lyktorna. Och om man ser normalt så är det två ljuspunkter, inget annat. Men när jag inte hade mina glasögon på mig och jag körde, då blev det inte två ljuspunkter, utan då blev det bara en enda stor smet av ljus som reflekterades och var irriterande. Samt att ljuset från min bilen jag körde, när det reflekterades mot skylten, så kunde jag inte läsa överhuvudtaget. Det gick inte. Helt omöjligt. Så ja, egentligen behöver jag bara dem på mig när jag kör bil, men alltså jag ser ju faktiskt lite bättre med dem på i övrigt också. Det upptäckte jag när jag satt framför datorn nu i natt att ah shit, det känns att jag inte har glasögonen på mig för att det börjar bli lite suddigt av att jag ansträngt ögonen för mycket. Så kan det vara. Men som sagt, det jag babblade om var först Skåneland, sen lat. Och så nu idag då så ska jag åka ner till Skåneland igen och vara där fram till söndag. Men efter det så ska jag försöka att återgå till ett någorlunda normalt uppladdningsschema. Samt att, ja, jag tror att jag någon gång nu snart ska påbörja Prototype 2 Blind. Det beror helt på hur pigg jag är. Så ja. Men det jag tycker är så jävla tråkigt nu, det är att nu den här helgen så hade vi liksom 30 plus grader och strålande solsken. Och det var så jävla härligt. Visst, satt man still i en bil så blev det ju alldeles åt helvete för varmt. Men om man liksom var ute och rörde på sig så var det så jävla gött. Åh, det var så gött, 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 gött. Så nu är det ju jättetråkigt att det är mulet, stormar, 18 plus grader. Fast nu börjar faktiskt solen komma fram igen, vilket är helt fantastiskt. För det hade jag inte väntat mig. Så, blä. Nu kommer den fram igen, vilket gör mig jätteglad. Och det skulle ju liksom bli 22 plus grader. Så, vi får se om det blir det eller inte. Kan la hoppas i alla fall. Desto varmare, desto bättre. Så länge det inte blir typ ökenvarmt. Så oprofessionellt. I don't give a fuck! Men i alla fall. Det hände igen. Jag skulle säga något, men nu står det bara helt still. Vänta, jag har det på tungan. Jo, nu kommer jag på det. Alltså, jag gjorde ju en video där det stod 2015 års Let's Play, och så var det bara några spel så jag hade rabblat upp. Ja, och i slutet av den skrev jag Kingdom Hearts Birth by Sleep. För att göra en lång historia kort, det blir inte av det här året. Det blir uppskjutet på obestämd framtid för att jag behöver göra, för spelet var längre än vad jag trodde, så jag behöver göra fler practice runs än vad jag trodde, och de kommer dröja lite. Om jag vill att Let's Play ska bli bra så behöver jag det. Så den blir uppskjuten på obestämd framtid. Och vad ska du ersätta den? Nej, har ingen aning. Det beror helt på hur lång tid det är kvar på året när jag är färdig med de andra, vilket är Pokémon Heart Gold, Prototype 2 Blind och Spyro the Dragon. Dragon! Så det är inte ens säkert att jag hinner något mer detta året. Särskilt inte om jag fortsätter vara lika sölig med uppladdningarna som jag varit de här veckorna nu. Men vi får se helt enkelt. Blä. Pokémon Heart Gold kommer typ dröja lång tid. Det kommer ni. För Pokémon Heart Gold är seriöst ett av de längsta Pokémon-spelen som finns. Så att det skulle faktiskt inte förvåna mig om jag hinner göra både Prototype Blind och Spyro the Dragon innan Heart Gold är slut. Nästan på i alla fall. Får se i vilket tempo jag gör de andra Let's Plays. Sen när jag är färdig med Heart Gold, Spyro, Prototype 2 Blind, så funderar jag på att göra ett annat spel Blind faktiskt. Och det kommer bli väldigt spännande att göra den där blinda Let's Playen. För när det väl är läge att göra den, så kommer jag använda
en annan sorts inspelningsutrustning som är mycket bättre än min förjävliga Howpage. Hatar den. Hatar Howpage. Men, vad gör man inte liksom? Och grejen med den nya inspelningsutrustningen då, som jag inte har köpt än, men som jag ska köpa, de är ganska billiga ändå. När man ser den tänker man, oh my god, den kommer vara så dyr, gi. Men nej, den var faktiskt rätt billig ändå. Så grejen med den nya inspelningsutrustningen, det är att om jag minns rätt så fungerar den bara till Wii U, PlayStation 4 och Xbox One. Så, och den enda konsolen jag äger av dem är Wii U. Men sen någon gång i framtiden kanske jag skaffat PS4. Det beror helt på om de går ner i pris eller inte liksom. Och vem vet, någon gång kanske det händer något roligt så att jag får pengar, så att jag typ inte behöver jobba en enda dag i hela mitt liv igen. Inte för att jag tror det, men man kan ju alltid hoppas. Så ja. Ja du. Så nej, det ska bli spännande att använda den här nya inspelningsutrustningen på mitt Wii U. För att problemet med mig just nu, det är att visst, jag har en Howpage HD-PVR. Men redigeringsprogrammet jag använder kan bara göra videor i 720p. Så ja, 720p 30fps. Vilket inte alls gör spelen rättvisa överhuvudtaget, för de är mycket snyggare i verklighet. Ja, ah, det är så tråkigt, men med denna nya inspelningsutrustningen som jag kanske snart ska skaffa, så kommer, då behöver jag inte ens mitt redigeringsprogram, för att det går att redigera, det följer med något slags mini-redigeringsprogram. Man kan inte göra... Det där var faktiskt väldigt oväntat. Jag kommer inte ens be om ursäkt för den var jag inte ens beredd på själv. Jo, nya inspelningsutrustningen. Det som är bra med den, ingår något litet mini-kit. Typ, man kanske inte kan göra så mycket med det, men man kan göra grejer. Plus att den andra grejen som jag tycker är allra, allra bäst med den här inspelningsutrustningen, det är att man kan spela in gameplayen och sin röst samtidigt utan att det är osynkat överhuvudtaget. Yes! Så det kommer bli så gött. Men som sagt, kan bara använda den till mitt Wii U än så länge. Tyvärr så, jag ska prova själv för säkerhets skull. Men det var en youtubare som pratade om den här inspelningsutrustningen. Han sa att den var jättebra och så vidare. Men det han sa var att tyvärr går den inte att använda på PS3. För tydligen så blockerar PS3-an själva inspelningsutrustningen. Och först så tänkte jag liksom, jaha, varför funkar min Howpage då? För sen kom jag på att nej, det var inget. Det är lite annorlunda. Så ja. För att där bypassar man det på något vis. Typ, man kopplar ju inte direkt. Man kopplar ju tekniskt sett inte Howpagen direkt till konsolen. Så jag kan ju förstå ändå. Så ja. Men jag ska prova själv för säkerhets skull och se om det är sant eller inte. Man vet aldrig. Så det ser jag fram emot. Och det jag kan säga om den här blinda let's playen jag ska göra på Wii U, det, här ligger den helt randomly. Ja. Det jag kan säga om den, det är så här. Nu ska jag tänka. Ska bara komma ihåg hur det gick först. I am vengeance. I am the night. I'm Batman. Så jag vet inte alls hur dåligt jag härmade honom just nu. Men jag hoppas det. Så jag har blivit Batman-nörd helt plötsligt. Utan anledning. Jag har sett typ alla Batman-filmer inklusive alla tecknade. Så det har jag gjort nu. Till och med den sämsta av dem har jag sett. Bara för att få mig ett gott skratt. I am vengeance. I am the night.
I'm Batman. Ah, Batman. The League of Shadows. Mm, yes. Nej, så det var allt jag ville säga. Jag har varit borta länge, sorry. Jag ska försöka återgå till normalt schema efter den här veckan har gått. Så ja, det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye! Jag missade knappen. Toodaloo.